Lucy? Jag vet inte. Jag är vilse. Och vattnet här är så kallt. Kom, kan du gå hit? Ja, vi ska hjälpa dig. Kan du gå hit? Vilken sorts fisk Lucy är. Tar vi hand om henne så är det tid att hon kommer hem. Låt oss tänka som djurforskare. Vi måste få ledtrådar så att vi kan räkna ut vilken sorts fisk Lucy är. Hur ser Lucy ut? Är Lucy stor eller liten? Vad skrattar du åt? Vad skrattar du åt? En stor fisk. Och kolla in i hennes skinn. Är det enfärgat eller har det prickar? Alltså, vem kan ha sötaste flickor? Ingen kan ha sötaste flickor. Ninguém tem. Garotas melhores e mais bonitas que as minhas não tem. Nu ska vi se hur hon rör sig. Simma för att Lucy. Wow! Se vad långsamt Lucy simmar. Hon simmar. Åh, meu dois pudins. Ledtråd nummer 3. Simma sakta genom att vicka stjärt och kropp. Redo? Vi har 3 Or somewhere in my youth or childhood, I must have done something good. Nej, det är för kallt för henne här. Vi låter din termometer visa. När vi är tillbaka i varmt vatten. När det gula strecket går upp på det röda är vattnet varmt nog för Lucy. Kom då! Vi måste ta reda på vilken sorts fisk Lucy är. Nyttig fisk i hav. Ensam i ett jättehav. Jag är jättestor men också snäll och rar. Och jag undrar, vem är jag? En jättefisk med ett häftigt skinn. Vickar stjärten hit och dit. Och jag gör ingen skillnad när jag simmar runt och stirrar i mitt vattenparadis. Nej, det finns inte så mycket. Det kanske finns någon mer fisk som jag i trädgården. Lucy simmar in i trädgården. Hon kan komma bort igen. Vi måste hitta henne. Vi kollar. Que lindas. Lucys skinn ut. Mostra pra vovó que ela comeu tudo. That's correct. Mostra pra vovó que ela comeu tudo. Abaixa. Leta efter Lucys fiskar och ränder. Ah, dá beijo pra vovó. Manda beijo pra vovó. Tá vendo, mãe? Olha só, a minha ajudante. Agora olha a cara lambuzada dessa daqui. Maria Antônia! Maria Antônia! Eu quero que ver a cara dela lambuzada. Aí, tá vendo esse lambuzão? Och den här är flickar och ränder. Tchau! Maria Antônia! Nej, Maria! inga fiskar. Tchau. Ah lá, tá dando, ó. Tchau. Tchau! Sério, dá. Tchau! Ah lá, ela tava dando tchau. Sim. Não, sério. Ela já parou. Hejdå!